Tjena, tjena och god jul! Och varmt välkomna till ett nytt episod av Malmö FF karriärläge på FIFA 14. Och ni såg där att jag visade lite resultat och så. Och det var för att när jag simulerade, eller jag simulerade inte, jag spelade en match. Men på min Elgato, min inspelningsmanik, så jag vet fan, datorn bara kraschade så... Ja, det sparades inte, så jag orkar faktiskt inte spela om det heller, så det var lite surt. Men sen, nu är det dags för match mot Gävle och vi har bara två matcher kvar av säsongen nu. Ser ni på? Två matcher. Mycket, mycket härligt. Nu mot Gävle och vi ser på tabellen att vi ligger 2 poäng före Djurgården inför den här omgången. Och jag väljer att inte klippa nu i början. Eftersom att vi hade väldigt tur i den här inledningen, eller tur, det var rätt fint faktiskt här av när Gats spelar fram den till Guillermo Molin som gör 1-0 till oss. Redan efter bara 3 minuter och 18 mål i ligan nu. Och det jag glömde säga det var att när jag spelade mot Elfsborg så gjorde jag 3 mål med Molins. Så ja, där kom han igång. Han har inte varit så framgångsrik nu under den här perioden med Dongos och Fack. Sedan hade han ett jätteläge igen, men kan tyvärr inte få dit den, eller jag vet inte vem det var, det kanske var Molins, jag såg inte riktigt. Skärmen är så lite för mig. Men Gävle var också bra den här matchen, och här ser vi ett mycket bra spel där de får fram den till Orlov. Och de gör 1-1 i den 45:e minuten. Och jag måste själv erkänna att det här målet var väldigt, väldigt snyggt. Ja. Det var mycket snyggt mål, så jag brukar säga att mina mål är snygga, men det här var också väldigt snyggt. Men vi fortsatte att pressa på den här matchen. Vi hade många, många lägen. Och ni ser de här rulla på lägena här. Det är inte så mycket att säga om dem egentligen, utan här är Molins. Hur kan han missa det läget? Ja, vi hade inte tur med oss den här matchen. Han strumprullade rakt i stolpen. Och ja, det var inte långt ifrån det där heller. Men jag vet inte riktigt vad jag ska prata om nu. Och här Safak mycket nära igen. Ja, den här matchen var ju bara... Jag vet inte vad det var. Det var tufft. Jag kommer visa sen på eftermatchen statistiken från den. Att vi hade hur många lägen som helst i den här matchen. Och det är intressant att kolla på den statistiken faktiskt. Men matchen slutade 1-1 och... Nej, jag är inte så nöjd över detta. Men ja, så är det. Och här ser vi statistiken att vi har 13-2 i skott. Och bollinnehavet var ganska likt. Men ja, det andra var så som det var. Sen var det dags för sista matchen i Allsvenskan 2014 mot BK Häcken på Rambergsvallen på bortaplan. Och vi ska kolla på tabellen nu. Vi ligger 2 poäng för AIK och Djurgården. Och det betyder att om AIK vinner och vi spelar oavgjort så vinner AIK tabellen, eller Allsvenskan. Om Djurgården vinner och vi spelar oavgjort så vinner vi. Nu hoppas jag att jag sa rätt. Men om vi vinner den här matchen oavsett vad det går i den andra matchen så vinner vi serien. Så vi har ju i alla fall förutsättningarna för att ta det här guldet. Efterlängtade guldet måste jag säga också. Men vi hade många lägen här som ni har sett redan, som jag visat, och Gatt var, han var i bra form den här matchen. Och vi ser här i halvtid så hade vi AIK Norrköping 0-0 och Djurgården Mjällby 0-1, eller Djurgården ledde den matchen då. Just nu så leder vi Allsvenskan och har SM-guldet i våra händer. Och här vill jag visa ett jätteläge från Mustafa El Kabir. Han som vi försökte värva istället för Safak. Men den gick i stolpe ut. Mycket, mycket otur från BK Häckens sida där. Men mycket härligt för oss, såklart. Det var tufft den här matchen. Och här väljer jag att visa de sista 5 minuterna, eller några minuter i slutet i alla fall. För att ja, det sista matchen, vi håller på att vinna guldet, och jag hade ju såklart live-resultaten från bänken. Och där så visste jag då i detta läget att Djurgården ledde med 1-0 och AIK låg under med 1-0. Vilket betyder
att vi är just nu svenska mästare, vilket betyder att vi inte behöver jaga något sista mål. Men jag jagar rätt rejält här, ser vi ju. Men vi behövde inte det. Och om Sverige-signalen bara kan gå så vinner vi SM-guldet. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja, där har vi det. Vi är svenska mästare 2014 i Allsvenskan. Och det är så himla härligt detta. Det är så himla härligt. Vi har haft en tuff höst. Tuff höst, jag skojar inte. Vi har typ spelat oavgjort typ 7 matcher den här hösten. Och ja, när mangen stack så blev det tufft. Och det var inte lätt för Safak att ta den passen. Men han gjorde ändå vad han kunde. Och ja, det är så härligt detta. Jag vet inte vad jag ska säga. Och jag visar väldigt mycket här. Och fyrverkare och allting. Jag vet fan. Men det är så mycket man ska fira när man vinner Allsvenskan i alla fall. Och här ser vi tabellen då. Och vi vinner på målskillnad. Inte mer än det är det inte. 62 poäng, det är väl ganska normalt för att vinna Allsvenskan. Kanske lite mer brukar de ha. Och Djurgården hamnar på samma poäng. Synd för Djurgården, men härligt för oss. Och här svenska cupfinalen i ett Skånederby igen! Skånederby mot Helsingborgs IF. Och senast så vann vi med ett... Nej, det blev ojort senast. Men vi har spelat två Skånederbyn detta året innan denna. Och vi har vunnit en och spelat oavgjort en. Så ja, det var bra förutsättningar inför den här matchen. Och det såg väldigt bra ut eftersom att vi har vunnit SM-guld och så. Men de kanske har festat lite för mycket. Så ja, jag vet fan. Men det var en ganska jämntäppt första halvlek tyckte jag. Men vi kom inte så mycket avslut. Men i andra halvlek så öppnade det upp sig mer och mer. Och jag ser ett jätteläge där vi skjuter i stolpen eller nickar i stolpen. Efter en hörna. Men sen så ser vi här ett jätteläge. Eller ett jätteläge, det är ett mål av Guillermo Molins. 1-0 målet av Guillermo Molins i den här matchen. Mycket, mycket ärligt. Och vi ser att han har gjort 19 mål i alla mästerskap inklusive svenska gruppen. Jag vet inte, jag snackar bullshit nu. Jag vet inte vad som kom. Glöm det. Och här gör Olsen en jättetabbe som leder till en kvittering. 1-1 av Boateng. Boateng? Vem fan är det? Ja, jag tror i alla fall att HIF har köpt den här killen. Men jag har faktiskt ingen aning. Jag vet i alla fall ingen som heter Boateng som spelar i HIF, men så är det. Här kommer en jättefin pass från Molins fram till Halsti som bombar in bollen bakom nätmaskerna och... Marcus Halsti. Heter Marcus Halsti? Jag vet fan, Halsti. Vi säger Halsti. Halsti. Det blir bra. Halsti som haft lite tufft nu på hösten, så det är skönt att han får göra det avgörande målet som det blev när domaren blåser av matchen. Och vi är cupmästare. Vi vinner vårt andra Skånederby. Och om man räknar poäng så har vi tagit 7 poäng av 9 möjliga mot HIF den här säsongen. Men man räknar inte poäng i final, men ja, ni fattar vad jag menar. Men så mycket, mycket härligt detta. Jag vet fan vad jag ska snacka om. Jag väljer att visa så mycket här nu, för det är så härligt. De här glädjescenen och allting. Så det ska nog festas mycket, kan jag lova er. Ja, bara kolla ni ut. Av säsongen kanske. Och då kan jag väl säga att vi hade en bra vår. Mycket bra vår och en tuff höst. Eller på FIFA är det ju inte höst, men ja, vi säger så i alla fall. Men vi lyckades ändå ta guldet. Och om vi hade haft lite mer tur på hösten nu, så hade vi nog kunnat vinna Allsvenskan med x antal poäng. Men vi blir det på målskillnad. Men det spelar absolut ingen roll i detta läget. Och här ser vi att jag fått erbjudande av svenska landslaget. Och varför inte? Ta chansen fan. Klart att ta chansen och ta det här erbjudandet. Jag var ute på en promenad efter festen. Och helt plötsligt så ringde min agent. Det är 4 lag som har visat intresse för dig. Det är Vitesse, Wigan, Leicester City
och Nottingham Forest. Så det är bara att välja. Ja, så det är de lagen jag har att välja mellan eller att stanna kvar i Malmö. Så jag vill att ni hjälper mig. Jag vill att ni skriver i kommentarerna vilket lag ni vill se mig träna mest. Jag kan stanna kvar i Malmö, men helst vill jag ut till något av de här fyra lagen. Och med det kommer fler GTA-videos in i den här karriären. Eller manager-modet som man säger kanske. Men jag måste ta avsluta detta episode nu och ses nästa gång. Hej då!